أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. All tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Idag så tänkte vi gå igenom en liten påminnelse som är väldigt viktig, som har en hög status i islam. Och det är sannoliken det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam rapporterade enligt den hadisen som finns hos At-Tabarani och är autentisk enligt Al-Albani. Säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. Enligt en berättelse som finns återberättad hos At-Tabarani, där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger i sitt uttalande: det första som en tjänare kommer att tillfrågas efter på domedagen är bönen. Det första som en tjänare kommer att tillfrågas efter på domedagen är bönen. Om den är väl utförd, om den är bra utförd, så är resten av tjänarens handlingar acceptabla. Annars så faller allting bort. Och tänk på detta, min bror. Tänk på detta, min syster. När du har kämpat så mycket i detta liv, betalt allmosa, gjort goda handlingar, men med detta så har du inte det giltiga kortet hos Allah subhanahu wa ta'ala. När du möter Allah subhanahu wa ta'ala, det viktigaste för Allah subhanahu wa ta'ala är bönen. Så det viktigaste som du ska börja med i detta liv, det viktigaste som du ska packa i din egen bagage fram till det kommande liv, det eviga livet hos Allah subhanahu wa ta'ala, är bönen. Bönen är relationen mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala. Och bryter du den relationen så har du subhanallah absolut ingen kontakt med Allah subhanahu wa ta'ala. Oavsett hur mycket gott du gör, hur bra saker du gör, så kommer de inte att accepteras hos Allah subhanahu wa ta'ala. För att det är bönen som är det allra viktigaste. Och bönen som får dig till att låta bli och utföra onda handlingar. Och det är vad Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannoliken så förbjuder bönen en att utföra onda handlingar och skamfulla handlingar. Så det är bönen som hindrar dig hela tiden från att utföra dåliga handlingar. Så min bror, tänk på detta. Vad Allah subhanahu wa ta'ala kommer att fråga dig på domedagen. Den dag där du inte får nytta av dina pengar. Wallahi, jag svär vid Allah. Du får absolut inte nytta av dina pengar. Absolut inte nytta av dina barn. Absolut inte nytta av dina grannar. Absolut inte nytta av dina kompisar. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. Den dagen då man flyr från sin bror och sin mor och sin bror och sin fru, subhanallah. Man flyr från dem, man orkar inte se dem, man har absolut ingen nytta av dem. Allah subhanahu wa ta'ala säger: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Den dag som man inte får nytta av sina pengar eller sina barn. Det enda man har nytta av, det är sin tro och relation med Allah subhanahu wa ta'ala. Så bror, kom ihåg vad du kommer att bli tillfrågad om på domedagen. Det är bönen. Det som Allah subhanahu wa ta'ala kommer fråga dig först är bönen. Ta vara på det. Vi ses snart igen. Salam alaikum.